Hej, i den här videon så hade jag tänkt göra en Halloween-video eftersom ni har tjatat på mig så mycket om att jag ska göra Halloween-videor. Eller typ en Halloween-vecka som alla andra gör. Men jag kommer inte att göra en Halloween... Aj! Jag kommer inte att göra en Halloween-vecka. Jag kommer köra 3 videor i rad så att... Ja, jag tänkte förut en Halloween-helg, men det kommer inte bli så eftersom jag redan laddat upp en video på fredag. Videon som kommer upp på lördag kommer ni få se ett typ skrapsårsblåmärke. Videon som kommer upp på söndag kommer ni få se ett sår. Och på måndag så kommer ni få se hur jag kommer att se ut på Halloween och ja, när jag sminkar mig helt då. Det jag kommer använda mig av är en sprayflaska med blod och det här blodet är magiskt. För det går bort i tvätten också så att det är väldigt, väldigt bra. Sedan så kommer jag använda mig av en foundation sminkpensel och en foundation. 2 stycken olika svampar, olika ansiktsfärger, latex och en pensel till latex. Och 2 hårspännen, ett mega och ett mini. För att jag ska göra såret i ansiktet här på kinden tänkte jag. Så att ja, och det är därför det står en så här konstig grej här. Jag vet inte om ni ser den, men jag hoppas inte det. För att jag har en spegel där. Men vi börjar väl med att sätta i det här och jag kommer se hur dum ut som helst. Men jag skiter fullständigt i det just nu. Och sedan sätter vi ett hårspänne där. Jag kommer att börja med latex som ser ut så här. Det är latex. Så att ja, och detta latexet är väldigt gult av någon anledning. Vilket jag inte tror att det riktigt ska vara, men ja. Och då kommer jag börja att lägga latex på kinden där jag vill ha såret. Och jag kan ju börja med att säga att ni som har känslig hy borde bara ta lite dutta på handen först. Och kolla så att ni inte är allergisk mot detta, för man kan vara allergisk mot det. Vilket jag säkert är, men skitsamma. Det var ju en bra pensel. Det stinker! Här droppar det latex. Aho, det svider. Man kanske inte ska ha latex i ansiktet. Det svider i ögat. Då ska jag låta det här torka och som ni ser så blir det lite buckligt och konstigt, men det gör ingenting för det är, alltså det är inte dåligt men det är inte direkt bra heller, men det gör ingenting. Och jag har spillt här om ni undrar vad jag håller på med. Okej, nu har det torkat tror jag, så att nu kommer jag bara ta och dra er lite så här. Vi har en spegel här så att jag måste kolla där. Förlåt, men alltså jag måste kolla. Det här går ju väldigt bra. Ser ni, alltså man ska dra i det så här. Så det kommer typ bli bubbligt och konstigt. Så, nu är jag nöjd med det. Och det ser ut så, det ser väldigt konstigt ut. Men nu så tar vi en... Nu så kommer jag ta en blå penna och måla i ansiktet med. Och jag måste ju se vad jag gör så att jag har en spegel här. Tyvärr så måste jag ha en spegel. Och jag målar så att det blir blått, så att det blir en kallare ton typ. Och det måste inte alls vara perfekt. Halloween handlar inte... Eller för mig handlar inte... Oj. För mig handlar inte Halloween om att saker ska vara perfekta. För mig handlar Halloween om att man kan göra lite som man vill. Och det ska bara se äckligt och läskigt ut. Alltså det behöver inte vara fint och perfekt liksom. Så att... Ja. Sedan så kommer jag ta en röd färg som jag har här i. Och en sån här svamp bara. Så att... Som ni ser nu så ser det ut som ett blåmärke. Typ. Så
nu ska vi bara ha på lite blod. Och jag kan säga att jag är ju inte alls bra på detta, men skyll er själva. Det var ni som vill ha Halloween-videos. Nej, men jag gör så gott jag kan. Och då, jo, jag tog en svamp med det här blodet i flaskan. Och duttar på. Bara. Och som ni ser så fick jag blod långt under. Så att jag tar bara en helt vanlig våtservett och torkar med. Och jag vill ha lite mer blod på. Och det jag har gjort är att jag tog faktiskt en skål och sprutade blodet i. Det här ser såret ut när det är klart och det ser ju lite äckligt ut. Jag är absolut inte bra på detta, som jag sa, och nu kan vi ta ut det här konstiga hårspelet jag har här. Det är bara att jag vill inte få blod och så i min peruk. Så blev det när det är klart. Och jag blev faktiskt ganska nöjd för att det ska vara jag som har gjort det, för det ser ju rätt äckligt ut liksom. Så att, ja, det var allt för den här videon. Så hoppas ni gillar videon, så ses vi nästa. Hejdå!